Tja! Åh, hej Louise! Peter, trevligt. Kul, är du sån här europea? Jo, jag är från Sverige. Alltså jag älskar europeisk mat. Jaha. Och eran dans! Vilken Små dans? grodorna, men du vet. Ja, jo. Midsommar. Underbart, härligt! Alltså, men gud vad du är vit. Jo. Alltså, jag har försökt bleka mig så mycket men jag lyckas ju aldrig. Jaha, alltså jag är okej. så brun! Ja. Lite för brun. Men det är fint det också. Ja visst är det, men ditt hår. Jaha. Nej! Alltså jag har aldrig känt på europeiskt hår. Okej. Alltså det är så mysigt. Ja. Men kom! Ja. Alltså wow, det är så lent. Ja. Men nej, jag tror jag måste gå. Va? Det var jättetrevligt att träffa dig. Du får ha det så bra.